Välkomna till Gamla Uppsala Museum. Jag heter Johan Jonsson och jag är museivärd här på Gamla Uppsala Museum. Jag tänkte bjuda med er att fira Valborg med mig. Och när jag tänker på Valborg så tänker jag mest på Valborgselden. Just elden är någonting som har varit en viktig del i hela människans historia och förhistoria. Vi tror utifrån arkeologiska fynd att människan kunde kontrollera elden redan för 790 000 år sedan. Elden har gett oss mat, gett oss rent vatten, värmt oss när vi har frusit och skyddat oss från rovdjur. Elden har också varit en viktig del i nästan alla mänskliga kulturer. Elden, med både sin livsviktiga värme, varit en symbol för det goda, men också med sin förödande kraft varit en symbol för det onda. Följ med mig på 4 stationer runt Uppsala högar så ska jag berätta om relationen mellan människan och eld. Välkomna!